Tre stycken luftballonger ser jag. Där är en. Och här borta. Det där borta har vi. Nu kommer han snart en till över husen. Ja, det är där. Ett tag sedan vi såg sådana här. Jag tror det var i fjol sommar som där de hade någon tävling och då var det jättemånga som flög här. Vi såg dem när vi var i Fjälkinge. Man hör det väsen när det värmer på. Undrar var de landar sen någonting. Den går faktiskt rätt så lågt. De är kanske höjdrädda som åker. Landar han där röd så hamnar vi bland kossorna. Nu stiger han lite. Flyger mot solnedgången.